Tjingeling i rutan. Hej. Jesper här. Och jag heter Sigrid. Jag är 29 år. Och jag är 27. Kommer från Uppsala från början. Flyttade hit till Äppelbo, till Jesper, i våras. Jag är målare till vardags, eller som yrke. Jag jobbar som löpcoach. Och när jag inte gör det så jobbar jag på Lycko, på lagret. Så lite skönhetstips kan det komma också. Ja, vi får väl se. Annars så kommer de ifrån mig. Så tycker vi om att springa. Ja. Båda två. Simma är väl inte riktigt våran grej. Och då funderar ni säkert vad vi gör här på Vansbro simningssidan. Men jag har ju faktiskt simmat bak på simningen. Då kanske inte med något toppresultat. Näst sist i mål var jag för 2 år sedan. Och det finns ju mycket förklaringar då. Men ni ska inte behöva vara oroliga för någon simningstips kommer vi ju inte ge. Vi är ju här för att vi är löpare. Och tror att vi kan ha något vettigt att komma med även för andra löpare. Och där kommer swimrun och triathlon in i bilden som vi ska hjälpa er med lite löptips. Det kommer att handla om allt från hur man kan lägga upp träningen nu i vinter när det känns ganska långt till sommarens lopp. Vi hoppas bli lite specifika kring vilka pass som kan vara bra och kul att köra under våren. Och kanske också lite mer tävlingsförberedande när det närmar sig. Så ni är beredda? Så... vi ses framöver. Hej hej. Hejdå.